Ja. Yes. Nej, jag har bara Luke nu så jag vet det. Visa statsen. Visa statsen. Ska jag lägga in den nu eller ska jag låta det vara på mig? Det kan vara lite roligt. Ja, visst. Så ser vi att jag kan styla det igen på slutet. Måste filma det suken. Så visar det sig en lite stats. Och så bilderna.